En lärd man sa: lär oss hur vi ska tala med varandra. Och han svarade och sa: ni talar när ni inte längre har fred med era tankar. Och när ni inte längre kan vistas i ert hjärtas ensamhet, lever ni på era läppar, och ljudet är blott förströelse och tidsfördriv. I mycket av ert tal stympas tänkandet. Ty tanken är en fågel i rymden, som i en bur av ord kanske kan utbreda sina vingar, men inte flyga. Bland er finns de som söker sig till de pratsamma av fruktan för att vara ensamma. Ensamhetens tystnad avslöjar det nakna jaget för deras ögon, och de vill fly undan. Det finns också några som talar och utan kunskap och eftertanke uppenbarar sanningar som de själva inte förstår. Vidare finns de som bär sanningen inom sig, men inte yppar den i ord. I dessa människors bröst bor anden i rytmisk tystnad. Då du möter din vän på vägen eller på torget, låt anden inom dig röra dina läppar och styra din tunga. Låt den inre rösten i din stämma tala till hans öras öra. Ty hans själ ska bevara ditt hjärtas sanning, så som vi minns smaken av vinet länge sedan färgen är glömd och bägaren borta. Thank you.